Där, då är det dags att köra högfartsbanan med en S1000 RR. Och vi ser hur det går. Upp i fart borde inte vara problem. Ja just det, vi ska vända här också. Det kan ju bli lite spännande. Vi provar. Kom här nu, kan jag vända här så kan jag fan vända överallt. Kom igen S1000. Jajamän, den kunde det. Ja visst, 50, trean brukar jag på mina körskolor här. 50, vi väger väl åt, ja, vad ska vi ta? Vänster. Vi tar vänster. Kör vi ut, och så in, och så väger lite där, och lite där, och lite där, och där, och där. Nu ska vi se, långt som fan ute. Kom igen nu, luta. Oj. Gick fint, ja. Här är inga problem, här är den byggd för. Upp med blicken. Åh, ner i fart. Det där var inga problem, den S1000 är där. Ja, vi tar ett varv till. Vänder igång. Det är den här Max-styrhuslagen som är lite spännande på en sån här. Så, kom igen. Ja, den har inga problem att komma upp i fart. 50, det borde räcka va? Tar vi vänster nu då. 50 håller vi, och ut, och lite in, och lite väg, och lite väg, och där. Överdriv långt ut. Titta dit du ska. Ja, och svänger den för dig också. Och upp i fart, tvåan, trean. Upp i fart nu, kom an. Och ner i fart. Ja, det var inga problem att köra högfart med en sån här oj. Den är fan byggd för det här.